Allt sedan 1669, då änkedrottning Hedvig Eleonora gav den kände bildhuggaren från Belgien, Nikolaus Milic, i uppdrag att utsmycka såväl Stockholms slott som Drottningholms slott med bland annat skulpturer i kolmårdsmarmor, har det sedan dess brutits av den vackra gröna marmorn ända fram till våra dagar. Det största brottet på marmorbruket i kolmårn är verkstadsbrottet, eller som det också kallas, etta-brottet. Exakt när man började bryta marmor är inte känt. Det äldsta föremålet i kolmårdsmarmor är dopfunten från 1250-talet som finns i Eneby kyrka i Norrköping. Marmorn däremot bildas för omkring 1900 miljoner år sedan och den uppträder som lager eller bankar av någon eller några meters tjocklek. Den vattenspegel vi ser idag är cirka 60 gånger 25 meter och den upptar en mycket större yta än vad själva ingångshålet till verkstadsbrottet är. Låt oss nu ta oss ner under vattenytan med hjälp av den modell som framtagits av Krokigs hembygdsförening. Här får vi en uppfattning av hur brottet verkligen ser ut. Vi ser i bakgrunden den södra sidan och ingångshålet som bara är cirka 12 gånger 8 meter. Sedan följer vi med ner till botten på 195 meters djup eller ungefär 150 meter under Bråvikens vattenyta. I början använder man stegar för att klättra ner till arbetsplatsen, men när man kom ner på större djup kunde man få åka i skrotlådan som användes som hiss. På 1920-talet kom de första tryckluftsdrivna bergborrmaskinerna, så dessförinnan var det enbart manuellt arbete som gällde. Det var ett styvt arbete att klättra i stegarna och därför var det säkert skönt när man kunde få åka i skrotlådan. Vid utvinning av block förekommer i huvudsak tre sorters borrning. Kanalborrning, som sker under till, är den mest tidsödande då man borrar så tätt att slutresultatet blev en enda lång ränna med en bredd av ett borrs diameter. Skåpborrning innebar att man borrade på båda sidor om blocket. Kilborrning förekom på blockets baksida där man borrade med en 10-15 cm mellanrum och sen stoppade man i bläck och kilar som sedan pressade fram blocket från berget. Här sker delning av marmorblocket före upphissning. Vikten på ett marmorblock kunde uppgå till runt 10 ton. Det kunde ta upp till 8 minuter för att hissa upp ett block från 195 meters djup. Här ser vi ett blocklager i väntan på stamphuggning eller bosering. Stamphuggning innebar att man manuellt jämkade till sidorna för att kunna passa in i ramsågen. Från ramsågningen fick man marmorskivor som sedan genom slipning och polering kunde förädlas till exempel fönsterbrädor, trappsteg och bänkskivor. Brytningen av marmor pågick till den 13 juni 1978 då all verksamhet efter mer än 300 år upphörde. Vi kan ändå fortfarande se förädlingen av marmor, fast nu i en museal miljö upprättad av Krokigs hembygdsförening.